alltid tyckt. Ja, ni kan citera mig. Så det här är inte klokt. Vad är det ni tittar på? Titta, det här är en patient Paolo Rossi opererade i Budapest. Nej, men det ser ut som öronen har vissnat. Ja, men han kommer ju få sparken. Nej, han har ledningens stöd. Nej, de har tillsatt en utredning och kommit fram till att han är jättedålig.